Så det här är säkert ett skitbra sätt att starta en vlogg på med jättehöga ljud i bakgrunden och grejer. Men jag har precis kommit ut och skatat igen och där låter det ännu högre. I alla fall så sitter jag här vid skateparken och jag har hela skateparken för mig själv, vilket är nice. Så jag tänkte ta och testa köra en kickflip ner för den här boxen, vilket jag aldrig lyckats med innan. Men jag tänker först värma upp med att göra alla tricks jag faktiskt kan på den här boxen först. Precis när jag ska börja spela in vloggliknande grejen så börjar den här låten. Det var helt tyst under hela sessionen om man säger så. Men vi börjar komma till den delen av övningen där det är dags att ha på sig hjälm. Jag ska värma upp lite till och sen ska vi försöka en kickflip eller en heelflip ner för den där boxen. Popshavet ner, frontside popshavet ner, det är de läskiga. Men jag har gjort det rullandes från själva boxen och boxen är inte lång. Så man har typ 2,5 meter på sig eller 3 meter eller någonting. Jag kommer upp i fart och det är svårt, men du får helt rätt plats med fötterna på brädan. Så då kan jag ställa mig perfectly så jag ska göra för en frontside shove till exempel. Men om man gör en ollie upp, då blir det betydligt svårare, för då måste du efter ollyn landa i rätt position eller flytta fötterna efteråt. Och du har inte mycket tid på att göra det, alltså det är knappt en sekund liksom innan tricket ska ske. Så det är därför det är så jävligt mycket svårare att göra en ollie upp på den här boxen och göra ett trick än att bara stå på den från början och göra det. Så här tänkte jag ge mig in att göra en frontside popshavet och en backside popshavet. Precis som jag redan gjort, fast göra en ollie på boxen. Och det var faktiskt betydligt lättare än vad jag tänkte mig. Jag satte frontside-varianten på första försöket här som ni ser just nu. Och backside-varianten kom bara några försök efteråt. Inte jättefin, men det får duga ändå. Men sen efter det så började det komma massa folk till skateparken. Och jag är ganska nervös runt folk. Så jag gillar inte att sitta och grinda på något enstaka. För att man ser ut som att man inte kan någonting och aldrig lyckas med någonting. Och jag vet att det är en jättelöjlig tanke att tänka så. Jag försöker verkligen tänka bort den grejen, för jag behöver inte bevisa mig för någon som är där. Men av någon anledning, när jag var mindre och skatade, då var det mentaliteten alla hade på alla skateparker. Det var verkligen så här, vi mot dem mentaliteten. Och om de var bäst, ja då fick de skateparken. Och om vi var bäst, då fick vi skateparken. Och jag har märkt det i dagsläget också, att det är ungar som kommer till den här skateparken, ser vad jag kan göra, upptäcker att ah, nej, vi är inte lika bra, och sen bara drar direkt. Alltså knappt det på skateparken i någon minut innan de bara sett vad jag kan göra typ. Och det är jättesorgligt, för det betyder att de begränsar sig själva i hur de skatar, eller när de skatar, eller vart de skatar. Och tänker man för mycket på det sättet så kommer man ju till slut sluta skata. Och jag är inte direkt den här personen som vill ha bort personer från skateparken. De får skata hur mycket de vill där. Jag har ingenting emot det. Jag har också varit en total nybörjare. Alltså jag har ingenting emot det. Och om någon sätter någonting som de inte lyckats med på riktigt länge, eller de precis lärt sig, då hejar jag för dem. Just den här gången så kom det förbi en farsa med sina ungar. Och den här farsan hade inte skatat på 25 år. Men han lyckades göra en ollie upp för den här boxen. Och det är fan imponerande efter 25 år av att inte skata. Och även fast jag kan göra en ollie upp för den här boxen, så betyder det inte att jag inte ska vara glad för att den här personen lyckades göra det efter 25 år. Jag är bara glad överhuvudtaget att folk än skatar, alltså när de blir äldre. Och en ganska underbar sak jag har märkt också under tiden jag åkt till den här skateparken nu flera gånger helt ensam, är att det är ganska många vuxna som börjar skata igen. Kanske varannan gång eller någonting jag är på den här skateparken, så är det någon vuxen som kommer förbi på en dag.
Och jag är inte där länge eller jag är bara där någon timme eller två. Men det är ändå en sak jag vill säga, att om ni har den här mentaliteten att det är oss versus dem. Jag tror att nästan varenda person som är riktigt bra på att skata ser inte ner på någon som är dålig på att skata eller är nybörjare på att skata. Så ni behöver definitivt inte tänka att nej, vi går härifrån för den här personen är för bra. Men jag kan förstå att det är pinsamt att vara en nybörjare och att inte klara saker hela tiden. Och majoriteten av det du försöker med lyckas du inte med. Men det är ju bara en övning och det vet alla där. Alla på skateparken vet att du är där för att öva på att bli bättre på skateboard. Så nästa gång du kommer till en skatepark och det är någon som är riktigt bra som är där som känns lite intimidating, stanna kvar. För den personen kommer inte bry sig om dig och du behöver inte bry dig om den. Det går att leva i två separata världar på samma skatepark, även om det känns väldigt dumt. Eller så kan du göra som jag och börja snacka med de flesta personer som kommer dit så att det känns som att man lite känner varandra. För då är det mycket, mycket mindre pinsamt att slå sig eller att trilla eller att fejla med någonting. För att du kan skratta åt det med den andra personen istället. Och det var det jag gjorde här under tiden. Det är därför ni inte ser att jag försöker på en kickflip av boxen. Bara för att det är ett trick jag bara skulle fejla hela tiden. Och jag satt och snackade med farsan och tyckte det var kul att dela lite intressen liksom. Men nu ska vi teleporteras till ungefär 7 dagar senare där jag faktiskt försöker på det här jävla tricket. Okej, nu jävlar ska jag göra den här jävla kickflippen ner för boxen. Nu jävlar. Jag fick ett hårt slag rakt i smalbenet, men det kändes inte så jävla mycket för att jag har de här strumporna med inbyggt skydd. Let's go! Nu har jag suttit en dålig, en någorlunda bra. Nu ska jag bara sätta en från att jag har en ollie upp på boxen också. Och där har vi den. Ollie upp på en box, en sekunds förberedning för kickflippen och sen kickflip ner. Jag själv kan inte ens fatta att jag satte det där.
Jag lyckades också filma den här varianten där jag inte sätter den, men hade suttit perfekt om jag bara vågade lägga foten på brädan. Jag tvekade bara i sista sekunden och det var varför den failade. Men i alla fall, glöm inte tumme upp, prenumerera, skriv någonting i kommentarerna om vad ni tyckte om den här videon, och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då!